Förbered ytterväggen för fasadpanel genom att sätta vindskyddsfolie, spikläkt, överbläck, dörrar och fönster. Montera vindskyddsfolie på regelstommens utsida för att få vindtäta väggar. Stifta fast folien på reglarna med häftpistol var tionde centimeter. Täck även urtag för fönster och dörrar. Skarva alltid på regel. Och överlappa med minst 10 cm. Skär upp vindskyddsfolien i dörrhålet för att komma in. Spara minst 20 cm runt om så att folien senare kan stiftas på dörrkarmen. Spara vindskyddsfolien över fönsterhålen för att skydda byggplatsen tills det är dags att montera fönster. Sätt liggande spikreglar 45 x 45 mm på CC 600 mm utan på vindskyddsfolien. Fäst med trådspik 100 x 3,4 mm. Mät och kapa till spikreglar för att rama in dörr och fönster. Reglarna skapar en luftspalt bakom väggpanelen. Luftspalten ventilerar panelens baksida så att panelen kan torka ut och risken för fuktskador minskar. Mät, kapa till och fäst regel 45 x 120 mm ovanför dörrar och fönster som underlag för överbläck. Montera ytterdörren. Förbered för fönstermontage genom att skära upp och stifta fast vindskyddsfolien i fönsterhålen. Montera fönstren. Mät ut överbläckets placering. Börja 2 cm från karmens överkant. Lägg till fodrets bredd och markera. Mät ut det övre fönsterfodrets bredd. Lägg till 20 mm på varje sida för att få överbläckets breddmått. Och kapa till överbläcket. Använd plåtsax och fallstång och vik upp överbläckets ändar 20 mm. Sätt överbläcket vid markeringen och fäst med 30 x 2,5 mm bläckspik.